Så, då ska vi gå in på ärende 11. Det är alltså svar på motion från Anders Ulli, Moderaterna, om att skapa en integrationsfond. Jag googlade lite och hittade Västerviks kommun och Norrköpings kommun som har inrättat integrationsfonder. Och min erfarenhet är att den här typen av pengapåsar kan förlösa en väldig kreativitet därför att det blir mer tillgängligt för just privatpersoner, privata initiativ och nätverk och föreningar att få tag i pengar för att utveckla sina idéer och de nätverk man har människor i. Kristdemokraterna lyfter ofta civila samhället och anser att vi som kommun kan göra betydligt mer än vad vi har gjort för att bjuda in till fler samarbeten. Till exempel så har ju studieförbunden möjligheter och statliga uppdrag att jobba med integration i olika former. Och föreningar finns som redan söker bidrag där kommunen skulle kunna kroka arm och ha liksom kreativa workshops kring de här utmaningarna. Sedan den här motionen skrevs i januari 2017, det är ganska länge sedan, så kan inte jag se att behoven av träffsäkra, innovativa, olika, flera insatser för att öka integrationen har minskat, utan snarare tvärtom, de har ökat. I motionssvaret så beskriver den styrande minoriteten flera av sina liksom högt satta ambitioner för det här området om vad man vill uppnå. Men jag tror att vi som kommun lite oftare skulle behöva fråga oss varför vi inte når de här integrationsmålen vi har. Provar vi för få saker? Provar vi fel saker? Skulle vi behöva prova andra saker? Finns det mer vi kan göra? Och i den andan skulle jag vilja yrka bifall till den här motionen. För att det som skiljer våran integrationsfond mot andras eller liknande eller vad man nu vill, hur man nu än vill beskriva det, det är att vi har en väldigt, väldigt, väldigt tydlig koppling. Och tänk nu utifrån 2017 års perspektiv dessutom kring om just svenska språket. Alla invandrare som vi ser här idag i Örebro, i våran Örebro som jobbar, de är verkligen de flesta. Jag kan inte säga alla. De flesta är integrerade. Det är genom jobbet. Det är genom jobbet. Jobbet är väldigt viktigt. Det är på det viset de kommer in i samhället. Ja, tack. Då går ordet till Marcus Allard, Örebropartiet. Varsågod. Ja, tack så mycket. Alltså jag köper inte riktigt det här snacket om att bara man har jobb så blir man integrerad eller att det är det viktigaste och så här. Alltså den här IS-terroristen som ni gav pengar till för att driva skolor i Örebro kommun, han hade ju allra högsta grad jobb när han jobbade med att indoktrinera barn in i den här fruktansvärda ideologin. Jag skulle inte säga att han var integrerad. Vidare så Örebropartiet tycker inte heller att det här är en bra motion. Vi vill ju tvärtom skära ner på den här typen av utgifter. Jag tror att det här skulle bara göra den dåliga situationen ännu värre. Och vi vill för det första inte ha integration. Vi vill ha assimilering. Kommer man till Sverige, då ska man bli en del av den svenska kulturen. Punkt slut. Det är där vi ska jobba för. Och det är här den ideologiska konflikten är någonstans. Och det är liksom, vi har haft vår lilla tid nu av apolitism och det har fört oss hit där vi är. När det gäller då att tillskapa ännu en integrationsfond, ännu ett projekt där vi ska strössla massa pengar. Det kommer inte hjälpa. Vi tror tvärtom att här ska ju den här typen av åtgärder, och inte då integrationsriktade åtgärder utan assimileringsriktade åtgärder, det ska ju styras av partiet, av medvetna partikadrer. Inte några stackars liksom naiva tjänstemän som har beviljat både det ena och det andra. Vi håller ju fortfarande, det strusslas ju pengar till studieförbund, i föreningar, i skolor, det är allt möjligt här. Men nu helt plötsligt, nu för att vi skapar den här speciella Moderaternas integrationsfond, då ska vi lösa det. Det är precis det här som har fört oss hit. Det är ju den här typen av grejer vi behöver strypa, ta kontroll på och sen medvetet styra medel mot strikta krav. Ni är ju alla inne på att systemet är för tandlöst. Jaha, hur ska vi lösa det då med att ha en speciell integrationsfond då? Och om man menar allvar då med att en integrationsfond på något sätt ska främja integrationen, då borde man vara konsekvent och villkora varenda jävla bidragspeng då. I samma anda. Men det hör man ju inte. Så att nej, starkt avslag till det här. Då har Hussein Naseri, Moderaterna, begärt replik på Marcus Allard, Örebropartiet. Tack ordförande. Marcus, vill du... Marcus Allard från Örebropartiet, vill du assimilera mig? Du kan inte assimilera mig.
Det är assimilation. Ursäkta mig, det är en fascistisk idé. Det är en fascistisk idé faktiskt. Att du säger Örebropartiet, det är inte bra. Och jag tror din kollega håller inte med dig. Som sitter bredvid dig. Det här är det väldigt, det är fruktansvärt det du säger. Assimilera. Vi säger så här, individen spelar ingen roll. Lär du språket, jobbar du, du hjälper samhället. Du hjälper det som behövs i samhället och det betalar med din skatt. Det assimilering är långt ifrån. Samtidigt det där med fonden som vi ser, det är en styrfunktion. Du kan inte komma ifrån så. Hur som helst, kommunen skickar pengar till integrationsarbete. Hade vi en integrationsfond, då hade vi bättre styrning. Det är väldigt viktigt. Så jag håller inte med dig. Tack. Då har Marcus Allard, Örebropartiet, begärt genmäle på Hossein Anseri, Moderaterna. Varsågod. Ja, ni vill slösa ännu mer pengar nu på ett icke full, alltså ett ogenomtänkt integrationsdravelsexperiment. Jag är emot det, då är jag fascist. Jag förespråkar assimilering och det gör jag med stolthet. För att det är ju det som får Sverige att fungera. Fungerande länder är länder där man har haft en assimileringsprocess. Det handlar om att internalisera en gemensam värdegrund. Vill jag assimilera dig? Självklart! Du och alla andra som kommer till Sverige ska ju naturligtvis leva efter de lagar och regler som vi har här. Och du säger att jag är fascist. Och så säger du att Peter håller nog inte med om det här. Ja, men han är ju för fan också med i partiet och representerar ju den partiledning vi gemensamt har kommit överens om. Vidare så förespråkar ju FN assimilering. Är de också fascister då? Eller är det bara en ursäkt för att ni ska kunna få lösa lite bidragspengar till lite föreningar som ni tycker om? Skärp er för i helvete! Det här håller ju inte. Det hade nog räckt med att säga skärp er. Nu fortsätter vi och nu är det Abraham Begallo, Sverigedemokraterna, som har begärt replik på Marcus Allard, Örebropartiet. Varsågod. Tack herr ordförande. Och tack Marcus för att du vill assimilera mig. Jag har bott här i 43 år. Tycker inte att jag är integrerad i samhället? När du snackar om assimilation för oss som kommer från vissa länder betyder att sammansmälta ett folkgrupp i majoriteten. Det räcker med att en person är integrerad och lyder majoritetssamhällets lagar och är integrerad i deras grundläggande värderingar. Men att du vill sammansmälta med majoritetssamhälle kommer jag inte aldrig acceptera, för det är inte ens många stora imperier kunna assimilera mig. Tack. Tack. Då har Marcus Allard, Örebropartiet, begärt genmäle på Abraham Begallo, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, men det var ju fint klargörande från Sverigedemokraternas ledamot då att du är emot assimilering. Vi är för assimilering. Och det är bra att du är med i Sverigedemokraterna istället för Örebropartiet då. För det är ju den typen av linje vi är för. Och när det gäller de här imperierna, ja men det är precis det som vi har haft i Sverige. Det är därför Sverige blev en enhetsstat. För vi hade en assimileringsprocess på flera hundra år. Sen så kom det europeiska makter och skulle dra linjaler i sanden över folkgrupper och över nationer som skulle då bli någon form av imperium. Och sen så, det funkar ju inte. Men nu håller vi på och sabbar hela jävla allt det här vi har byggt upp i Sverige. Och du, ert parti borde väl vara medveten om det. Det är ganska fascinerande att det kommer från dig av alla att typ jag ska be om ursäkt för att jag förespråkar en assimileringspolitik. Självklart gör jag det. Naturligtvis. Naturligtvis. Och det är också en viktig signal till väljarna i Örebro kommun. Vill man ha en assimileringspolitik, då ska man inte rösta på Sverigedemokraterna. Då ska man rösta på Örebropartiet. Jag måste säga, Abraham, du har begärt replik, du har haft genmäle så att det är, den utgår nu. Va? Det blir för mycket. Jag kan inte begära genmäle på genmäle. Eller har jag fel? Nej. Då har jag rätt. Bra. Då så. Då ska vi se. Ett inlägg till. Sen är det så här klockan 14.00 och så måste vi avbryta. För att vi kan fika och sen så ska vi utrymma salen där ute och sen ska man förbereda inför den stora middagen ikväll. Va? Så är det. Så att då är det, säg då, Bangura, Centerpartiet, varsågod. Tack så mycket ordförande och åhörare.
Det är så skönt att stå här. Det här är min sista KF. Underbar. Jag lovar, jag njuter att stå här som sista mannen innan vi tar kaffe. Jag älskar Sverige. Och ni som tror att jag som kom hit för 32 år sedan, jag kommer att åka hem. Det får ni glömma. Förra året jag jobbade och betalade, jag hade årsinkomst nästan 1 miljon. Det ska jag tala för er. Tänk själv hur mycket skatt har du betalat sen du är född i Sverige. Jag pekar ingen, jag vill bara säga högt. Vi har kommit för att stanna. Innan jag fortsätter, jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslaget. Mina vänner, varje gång jag har varit i den församlingen, jag hör bara, man klagar ofta invandrare, vi är kriminella, vi är knarklangare, vi är så, vi är så. Jag kom in i politik 2002. 2006, då var Rickard Wapelin ordförande i arbetsmarknadsnämnden. Jag minns väl Kenneth Nilsson, han var i den nämnden, Murad Altin, han var i den nämnden. Anders Haglund Hagström tog över. Vi lever i två olika kommuner. Det är Örebro kommun som jag lever. Jag kan säga att vi har lyckats med integration. Jag är ett exempel. Abdurrahman är ett exempel. Hussein är ett exempel. Utan att peka. Vi lever i två olika kommuner. Och jag var och kampanjade här innan hälften här. Jag blev stoppad av två ungdomar. De sa till mig sådär. Fabro, säger du. Varför när politiker pratar om integration, om invandrare, ungdomar som säljer knark, ingen pratar om männen i min ålder som bor i en villa, fina satsgip, som ringer de med invandrare ungdomar klockan 17 en fredag om vill ha knark. När ska vi bara prata om det? Det är en fråga. När ska vi prata om medelålder, Svensson eller jag, Blatte? Fredag kväll och ringer den där, det spelar ingen roll, säga, ungdom som heter Jonas Gård, jag vill ha det pulver just nu. När ska vi prata om det innan vi börjar anklaga invandrare som kriminella? Om det finns invandrare som är kriminella som säljer knark, det måste finnas någon som konsumerar den. Norrmännen producerar olja, det måste finnas svenskar som tankar bilar. Vilka är de med som köper med knark från ungdomar som jag känner? Jo, tänk själva. Tack för idag. Ja, tack. Då så. Då är det så här att nu ska vi alltså auktionera mötet. Och då ställer frågan, anser vi att vi kan auktionera mötet nu fram till klockan 14.30? Ja! Bra, då blir det så. Tack så mycket, herr ordförande och fullmäktigeledamöter och alla åhörare som lyssnar i det här. Det har ju fått sig en rätt så spännande utveckling, vår fråga om integrationsfond. Jag skulle vilja lägga till det hela faktum att det kanske är på det viset att vi under den här mandatperioden har haft alldeles för få debatter kring om just integration. Att det finns ett rejält sug efter att vi ska diskutera integrationsfrågorna i ett större och vidare perspektiv. Men jag tänkte göra några klargöranden bara, herr ordförande. Därför att det är ju så att jag vill bara klargöra en sak. Vår integrationsfront handlar inte då om assimilering. Jag tänkte att det kan vara en bra grej i sammanhanget att påtala just det. Vi har inte för avsikt att tvinga människor att överge sina kulturer eller att tvinga sig till en kulturell underkastelse. Vi har inte liksom intentionen att vara kolonisatörer i den här integrationsfonden. Vad vi däremot vill göra, det är att stärka svenska språket bland de som inte kan svenska språket. Det är inte så mycket krångligare än så. Hussein Hanseri, Moderaterna. Varsågod. Tack, ordförande. Jag skulle inte säga så mycket, men det var en sak som Allard sa att jag skulle ha sagt till honom att du är fascist. Absolut inte. Och det är inte min tankar. Utan det som jag mest tänkte på att det var den där ordet assimilation. Sen samtidigt
Om man tänker på att i samhället assimilation, man kan översätta på olika sätt, men ordet assimilation är väldigt laddat. Om man vill översätta den till som att man i ett samhälle, man följer lagar och man följer det som bestämmelsen i landet, då är en annan sak. Det är helt annat sak, men assimilation, att samman, ha kulturell skillnad, ta bort kulturell skillnad mellan olika folk eller olika folkgrupper, det är det som jag är emot det där. Så om Allard har förstått att jag har sagt det aldrig, det är inte min tankar. Utan jag tänkte, det där som du framförde, det är idén, tänkte jag att det är inte bra. Tackar. Ja, tack. Innan jag släpper ordet fritt här så frågar jag då Marcus Wirén Ode om du har tagit bort dig. Eller har du bara försvunnit? För du var med här på talarkön. Det är struken, okej? Okay? Då lämnar jag över ordet till Marcus Allard. Örebropartiet, varsågod. Tack så mycket. Om vi fortsätter prata lite om assimilering här och vi kan väl klargöra det här gällande Sverigedemokraterna. Det jag hittade, det var ju att ni skriver följande i ert eget program, och det är det faktum att vi ser assimilering som möjlig och eftersträvansvärd är inte detsamma som att vi också ser den som okomplicerad. Så då har vi ju rätt ut det gällande vilka partier som är för assimilering och inte. Så då är det klart, såvida ni inte har strykit det förstås. Örebropartiet är i alla fall för assimilering. Och det står jag fortsatt för. Sen under pausen så fick jag en liten lapp från Anders Brandén, så jag tänkte vi kunde läsa upp den för alla här. Och det står ju som så att, vi ska läsa här, du ville ge en avskedshälsning för det var din sista kommunfullmäktige, och då står det: usurpator, Einreich, Einfolk, Einalard, rabulist. Tack så mycket! Och det här tänker jag är signifikant för vad som händer när man ska diskutera den här typen av frågor. Att vi kan ju börja med att prata lite om vad en usurpator är för någonting. Jag tror det är ett gammalt romerskt ord som förklarar någon som med våld tillskansar sig makten. Alltså någon som gör en statskupp. Det är ju inte därför Örebropartiet har mer än fördubblats. Utan det är ju för att väljarna har sett hur ni beter er här inne. Och så har de valt att ge oss vårt förtroende i ett demokratiskt val. Och jag förstår att det är jobbigt för dig, Anders, och för övriga, men det är så det ser ut. Och en anledning till varför det är så är ju för delvis på grund av den förda invandringspolitiken. Nu har Moderaterna av alla partier, ditt parti, lagt ett förslag om att ni vill strössla ännu mer bidrag på invandring. Jag menar att det är ogenomtänkt. Jag menar att integration överhuvudtaget inte är det eftersträvansvärda målet, utan det ska vara assimilering. Och med det menar jag att man ska anpassa sig till det land man kommer till. Jag förstår, alla kan räkna ut med arslet, att en person som har växt upp i ett annat land kommer inte anamma svensk kultur så. Men jag menar att det är ett misslyckande när generation efter generation efter generation växer upp i utanförskap. Och om vi ska prata om kolonialism, det här är Sverige. Vi kan per definition inte vara koloniala i vårt egna land. De som kommer hit och ska tvinga mig och mitt folk att hela tiden böja och bända sig. De är kolonisatörerna. Och de är Örebropartiet emot. Och det skiljer Örebropartiet uppenbarligen från alla andra partier här inne. Om ni inte gillar att få den här typen av debatter, sluta bete er som ett gäng jävla barnrumpor då. Håll er till ämnet. Jag var emot den här integrationsfonden. Jag är emot att vi ska lägga skattepengar på det. För jag tror inte att det är det som kommer föra oss framåt. Tvärtom, jag tror på mer hårdare tag. Jag tror på en tydlighet. Och jag tror på att assimilering måste vara det övergripande målet. Där är konflikten. Tack. Då är det så här nu att Stefan Stark hade begärt en ordningsfråga. Det försvann härifrån. Eller står det fast? Okej. Då lämnar jag över ordningsfrågan till Anders Olin, Moderaterna. Varsågod. Så där, ordförande, jag hade faktiskt tänkt ta det lite vid ett senare tillfälle, men då tar vi det så här. Jag förstår att det har skickats lapp mellan ledamöter i fullmäktige, och det är ingenting som tillhör debatten i vår den här om integrationsfonden, och lappen som Marcus läste upp, Malone läste upp här, det är ingenting som överhuvudtaget ska kopplas till Moderaterna. Nej, det är uppfattat. Nu är det så här att
Jag anser här att det finns ingen som är anledning åtminstone till att Anders Bradén ska få en replik på Marcus Allard. Jag vet inte, men du är inte nämnd i sammanhanget. Ja, det har inte framgått här fram. Alltså man måste begära, och om man vill säga något då får man gå upp, och det är det här fallet, så anser jag att det här är en sak mellan i så fall dig Anders och Marcus, och det är inom, det är mellan er två. Det är inte ett ärende som hanteras här i kommunfullmäktige. Okej, men då har jag sagt det. Då är vi så, då är vi överens om det, då kan du ta bort dig. Och när det gäller Abraham Begallo, Sverigedemokraterna, är det en replik på det som Marcus Allard har sagt nu? Okej, då får du ordet. Tack, herr ordförande. Och tack för att du kom med lite förklaringar om just att våran assimilation. För jag har ju alltid kämpat, spelar ingen roll om jag har varit SD-are i över 12 år, så har jag aldrig accepterat ordet assimilation. För min del är assimilation är större utan den benämningen som kanske du vill förklara. För det finns ju en sån här grej, jag säkert kommer bo här och dö här i det här landet. Och jag är stolt att vara svensk medborgare, och det är säkert mina barn och barnbarn kommer också att vara. Men jag vill aldrig att de ska, i alla fall så mycket makt som jag får ha, att de ska lämna sitt språk, kultur och etnicitet. Fast de blir stolta svenska medborgare. Och det är därför att jag är jävligt, ursäkta mig uttrycket, emot just assimilationsbenämningen. För min del har det stor betydelse. Och att vi står för integritet och att man ska lyda det majoritetssamhällets grundvärderingar och lagar. Det är det jag strävar efter. Tack. Då blir det ett genmäle på det här ifrån Marcus Allard, Europartiet. Varsågod. Ja, men om mina förfäder hade tänkt så, då hade jag pratat om någon form av, jag vet inte vad man snackar i Vallonien liksom. Svensk historia har ju formats av en assimilationsprocess. Och det är ju det här som är, och jag är emot att vi ska ge upp det. Jag menar att det måste vara över. Och sen så, vem som helst förstår ju vad det är jag pratar. Anledningen till varför ni hugger på det här, ni producerar ju någonting annat här. Tror ni att jag vill liksom utrota era möjligheter till att kunna prata Sorani eller liksom vad det nu är, liksom syrianska eller vad det nu är? Att det är så här, det jag menar är ju att generation efter generation efter generation, det är ett misslyckande om det, om man inte uppgår i den svenska identiteten efter ett tag. Och jag blir rätt trött på att det är jag som måste ursäkta mig. Det är avsaknaden av assimilation som är det grundläggande problemet i svensk politik. Ja, tack. Då är det så här nu att Hossein Nasir har begärt en replik, men det får han inte, för du har inte omnämnts i detta. Nu är det ett visst ordkrig här emellan er, va? Och nu avbryter vi det. Och sedan så lämnar vi ordet till dig, Begallo. Abraham Begallo, som har begärt ordet. Tack, herr ordförande. Jag vet inte vad jag ska säga just mer än det jag har sagt, förutom det är liksom Marcus Allard menar ju på att mina barn får inte prata, eller barnbarn får inte prata syrianska om några år. Eller att liksom det ska ju vara, jag vet att för 400 år sedan, då kom det vallonerna här. Ja, okej, okay. Tiden tar sin tid. Men liksom att jag ska försöka tvinga saker och ting som har sin gång, det är lite häftigt. Och det är, jag menar, vi har ju försökt överleva i över 2000 år under förtryck, och vi har kunnat bevara språket, religionen och skriften. Så hoppas ju i den demokratiska Sverige ska kunna gå några hundra år. Tack. Ja, tack, då går ordet till Marcus Allard, Europartiet. Varsågod. Förlåt, innan dess en ordningsfråga från Anders Olin, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, ordförande. Jag har egentligen bara en ödmjuk begäran. Det var ju det här med min motion också. Som handlar om en integrationsfond för att vi ska lära oss språket bättre. Men jag ville bara påminna presidiet och övriga i församlingen om det. Ja, vi är väl medvetna om detta. Ska vi ta bort den. Men nu lämnar jag över ordet till Marcus Allard, Europartiet. Varsågod.
Ja, det är det jag försöker diskutera, den här motionen, och varför jag är emot den. För att jag menar ju att det är fel mål med integration. Jag menar ju att assimilering bör vara målet. Och det är därför jag motiverar varför vi röstar nej till den. Sen har ju säkert kommunstyrelsen en annan anledning till varför de röstar nej till den. Kanske för att den kommer från Moderaterna, men jag vet inte. Men när det gäller det du pratar om, Abraham, alltså jag vill inte förbjuda möjligheten att prata syrianska. Däremot så kanske jag inte förstår varför vi ska lägga skattepengar på att finansiera det. Och däremot så, ja, jag skulle se det som ett misslyckande om vi har efter 3, 4, 5 generationer har kulturella enklaver i det här landet. Det tycker jag. Och det är ju det här, alltså, och sen citatet, vi har försökt överleva i 2000 år. Ja, vi med. Och det här, och någonstans så menar jag på att ett samhälle som inte har en gemensamt internaliserad kultur kommer inte fungera. De flesta syrianer i det här landet är jävligt integrerade. Det är liksom inte där vi har de stora problemen. Men det är ju en annan diskussion, men överlag så här, åter till kärnan. Jag tycker att assimilering bör vara det övergripande målet, och det står jag för. Jag förstår inte i min värld hur man skulle kunna få ihop det i sitt huvud, att vi skulle kunna få en fungerande politik i det här landet om man inte tog det här som den grundläggande sanningen. Jag fattar inte det.